har sovit med heatless curls i natt. Jag gör det ganska ofta för att alltså det är så himla enkelt att få en fin frisyr direkt när man vaknar. Man behöver inte göra någonting. Jag brukar köra en heatless curl så man lägger morgonrocksbandet liksom rakt över huvudet så. Och det brukar hålla bättre, men det är mycket mer oskönt att sova med det. Så nu har jag testat den här som heter typ Unicorn heatless curl. Så man lägger den liksom rakt bak så här, så kan man sova på sidan. Men jag vet inte. Alltså det blir fint, men jag tycker inte det håller lika bra, så jag måste alltid typ sova med det här varje natt för att det ska fortsätta se bra ut. Och nu är det ju, oj, åt alla håll och kanter, nu måste jag borsta här. Look at this. Alltså, bara gick ut och borstade ut det och sprayade till det, så blev det hur bra som helst. Alltså alltid lika jävla kladdigt. Så första advent har varit. Granen har satts upp på gårdsplanen här utanför och det är skitmysigt. Vi har varit lite småhängiga, eller är lite småhängiga, så att det blir inte så mycket liksom action. Inga julmarknader och sånt som jag kanske hade tänkt att jag hade velat gå på, tomteparad och sånt som brukar vara varje år. Utan det blir lite lugnare. Jag kanske ska klä klart julgranen, började jag ju med. Jag är också väldigt sugen på diverse julpyssel. Jag har pinnat en hel Pinterest-board med olika DIYs jag skulle vilja göra och lite sådär. Så jag ska sätta mig och kolla lite på vad vi har för alternativ på sånt. Och så käka säsongens första risgrynsgröt. Gött! Du får komma och ta så mycket gröt du vill ha. Alltså man ser granen här utifrån. Alltså det är så mysigt. Det här är mitt absoluta favoritrum och det har varit det hela tiden. Men det är ännu mer på julen nu, för då har jag julgranen här. Och så ser jag ut i, liksom genom mitt kontor rakt ut till granen där. Och så sitter katterna där och det är så cute. Jag håller på att jaga mina katter nu för jag vill ta en bild på dem. Sitt still nu, titta på mig. Ja, titta på mig nu. Tror du om det här? Kan det vara användbart? Det här är faktiskt inte vilka kattporträtt som helst, utan jag gjorde de här tavlorna för ungefär 2 år sedan. Där jag har gjort popcorn till baron och så har jag gjort persina till drottningen. Och nu tänker jag att jag ska göra som en julvariant på det här. Och jag har redan suttit och gjort popcorn som Lucia här. Jag tog den här bilden på mamma och så klippte jag ut kronan och så satte jag den på popcorn istället. Och det var inte skitenkelt. Alltså, jag har liksom format om kronan för att den ska passa på popcorn. Jag har kortat ljusen, jag satt på lågor. Jag är utbildad bildbehandlare, det vill säga att jag har pluggat Photoshop i 2 års tid. Jag har en examen i Photoshop, ska man kunna säga. Och man ska göra det här på bästa sätt så ska man göra så som jag tänker göra nu. Jag ska nämligen klippa på en tomteluva på persina. Och för att det ska bli så snyggt och enkelt som möjligt för mig så ska jag ta en separat bild på tomteluvan som jag kan klippa ut och klippa in då.
överlever de inte. Kolla på Poppis. Min alldeles egna Sankta Lucia. Och så har vi Persina som tomten. Visst ser det ut som skygg lite på långt håll, hennes päls där. Sötnosar! Gaze upon the sky, Christmas on my mind, somewhere from a place up high above. There's a song of love traveling afar, seeking us to warm up every heart, to be our light into the night. Bless us with a moment of serenity. Let it come to bloom, joyful Christmas news. Hope will find its way to you. Jag är ute på en liten morgonutflykt ner till sjön här nedanför där jag bor och bara kolla läget lite. Väntar på att solen ska gå upp. Alltså jag får nypa mig i armen varje dag att jag bor här. Alltså det är liksom blows my mind att jag får bo så här. Jag vill typ gråta. Jag har ju berättat för er att vi inte äger den här gården. Vi äger inte huset vi bor i. Vi hyr det. Jag är jätteglad över det. För det ger oss den här möjligheten. Och det många inte vet, som jag tror inte att jag har berättat, det är att vi budade faktiskt på ett hus som ligger way långt bort härifrån innan vi flyttade hit. Och det var ett otroligt fint hus, kanske inte skitbra läge, så jag är jätteglad över att, alltså så här i efterhand, att det inte blev så att vi fick det huset. Men det var väldigt tråkigt där och då när vi budade och insåg att vi förlorade budgivningen liksom. Men jag skojar inte att samma dag som vi förlorade den här budgivningen så ringer en av min mammas chef och ska prata om någonting helt annat med henne. Och hon är hemma hos mig då. Och han har hört från henne att jag och min man letar boende här utanför Skara där jag bor då. För vi bodde i Örebro innan. Så att det var liksom en hel grej där att vi skulle byta stad och försöka hitta ett nytt boende i en ny stad och sådär. Men ja, så han ringde henne och bara i förbifarten bara, jag känner en person som ska flytta från det här stället. Så vi hörde av oss och sa att vi var intresserade av att hyra, och så fick vi komma hit på visning. Boendet hann inte ens läggas upp på någon hyrsida eller någonting, utan vi fick liksom komma hit, titta, och om vi ville bo där så fick vi bo där. Så jag är bara tacksam över att det inte blev någon hets, utan att det gick lugnt till. Och jag vet inte, det var nog skönt för alla inblandade. Nej, men alltså, förstår ni att det bidrar till att jag bara känner så här, bara, wow, fatta att det blev så här. Fatta att vi hamnade här. På min drömplats i hela fräcking-världen. Alltså jag har liksom hängt i de här hoodsen ända sedan jag var barn. Och jag har åkt runt här på fotorundor och sånt här. Och jag har alltid tyckt att det har varit så magiskt. Och jag ska inte att jag har tänkt när jag gått förbi huset här uppe. Alltså vad är det för människor som bor på sånt här ställe, har jag tänkt. Jag bara så här, hur rik måste man vara? Apparently inte så rik egentligen alls. För man kan hyra. Jag fattar liksom inte hur man kan ha sån tur att man är i akut behov av ett boende i en annan stad. Och man hittar ingenting på 3 månader. Och så plötsligt dyker upp värsta herrgården. Alltså det händer inte. Och som sagt, i ens drömhus. Alltså jag måste nästan läsa sen vad jag skrev på min
Jag skrev ett så sjukt inlägg på min blogg 1 år innan som det var som ett, vad heter det? Manifest. Det var som att jag manifestade liksom att det skulle bli så här. Ja, jag måste läsa det för er. 4 maj 2021. En längtan tillbaka hem. Det finns ett speciellt ställe utanför Skara där jag vill bo. Jag har åkt runt där så många gånger med mamma. Men den här gången var det som att jag såg bygden för allra första gången. Bakom varje krök gömmer sig otroliga gamla hus med alléer som välkomnar en till gårdarna. Jag hade kunnat bo i vilket som helst av dem. Slumpa mig ett och jag skulle bli over the moon. Och jag tänkte flera gånger efter varann för mig själv där i bilen att här ska jag bo en dag. Jag har bestämt det nu. Jag satte upp min kamera i taket med hjälp av den här mojängen och den här takkroken. Jag kanske inte skulle ha avfärdat de här Heatless Curlsen så himla snabbt, för det här är ju andra dagen. Jag tycker de har hållit väldigt bra. Och andra dagen har ju typ gått också. Jag tycker det ser skitbra ut. Jag tror bara att när jag har testat det innan att jag kanske inte har sprayat tillräckligt med vatten. Det är väldigt viktigt att håret har rätt fuktighet när man gör heatless curls. Alltså det kan ju inte vara torrt när man lindar upp det, för då kommer det inte hålla någonting. Och det kan inte vara blött heller, för att då torkar inte håret under natten för att det är uppsnurrat. Så då kommer det inte bli några lockar på grund av det. Utan man måste ha någon sån här mellanting där det är kanske lite mer än fuktigt i alla fall. Jag brukar göra så att jag lindar upp det och så sprayar jag med en sprayflaska efteråt så att det i alla fall blir fuktigt ovanpå, eller vad man ska säga. Och det gjorde jag nu, och det har hållit väldigt bra. Alltså jag var med om en så sjuk grej igår. Jag satt här vid bordet och skulle pyssla, och så skulle jag hämta en grej i rummet bredvid här. Så att jag, precis när jag ska gå igenom dörröppningen här, så börjar det klia i nacken. Så jag lyfter upp armen så här samtidigt som jag går för att klia. Och så går jag rakt in med armbågen i dörrkarmen. Och ni vet ju hur ont det gör bara man nuddar någonting med de här ömma liksom delarna på kroppen. Och jag går liksom in i den där karmen med hela min fulla kraft. Och det gör liksom så fruktansvärt ont. Alltså jag skriker. Japp, det finns till och med på film. För att jag hade tänkt att filma när jag julpysslade, men det blev det ju inget av. Nej, men det gjorde så fruktansvärt ont. Smärtan bara intensifieras, och samtidigt som den gör det så börjar det ringa i öronen. Alltså så här metalliskt ljud som bara blir starkare och starkare och starkare, och till slut bara ekar i hela skallen. Samtidigt som min blick blir helt så här dimmig och mitt huvud blir skittungt och jag börjar svettas. Alltså svettas så det bara rinner i ansiktet. Och jag förstår ju då att jag håller på att svimma. Så att jag sätter mig i stolen där ute. Jag tänker att jag kan inte svimma nu för att jag har tända ljus. Jag är ensam hemma. Jag har ingen aning om hur länge man kommer vara bortsvimmad av en sån här sak. Fast det säkert bara är en mikrosekund eller någonting. Men jag tänker jag måste hålla mig vaken. Vad tusan ska jag göra? Jag tänker att jag måste ta ett glas vatten så att jag krälar från det här rummet genom det här rummet in till köket, för att jag är så rädd att jag ska svimma av när jag går och att jag ska slå mig. Så jag krälar in dit, kan nätt och jämnt få ner glas och dricka liksom, medan jag, alltså fruktansvärt obehaglig känsla när man ska svimma av. Lyckas ta mig tillbaka i alla fall.
Och det mest surrealistiska i hela den här berättelsen är att under tiden som allt det här händer så lyssnar jag på P3 Dokumentär om ett mord på en kvinna. Alltså, en podd har aldrig känts så verklig som när jag sitter och lyssnar på den samtidigt som jag själv håller på och svimmar av. Alltså det var helt bizarrt. Nej, men sånt kan hända när man är superklantig och ska klia sig samtidigt som man går igenom en dörr. Kan inte rekommendera det. Nej, nu har jag babblat tillräckligt för den här videon. Jag har babblat ganska mycket i den här videon känns det som. Men jag tror att jag behövde kompensera lite för att jag inte har haft någon energi till att göra någonting. Så det enda som jag knappt har haft energi till i och för sig är att prata. Jag känner att jag blir trött bara av att sitta här typ. Jag har inte varit helt 100 som jag sa den här veckan och det blir inte bättre. Men nu ska jag lägga mig och vila i soffan tänker jag. Och titta på någonting julmysigt kanske. The Holiday eller Love Actually. Jag har inte kollat på någon av dem än i år. Så att, tack så jättemycket för att du har tittat på den här videon. Och ja, vi ses förhoppningsvis igen nästa söndag. Fingers crossed att jag inte blir sjukare än jag är nu. Vi ses snart igen i alla fall. Hej då!